Dennis Karlsson, välkommen till studion här och grattis till 3 poäng. Hur känns detta? Det känns fantastiskt skönt, självklart. Alltid gött att ta 3 poäng. Ja. Tillbaka i kassen igen. Ja, det var ett tag sedan. Ja. Det var det, men det är kul. Jag har längtat efter det, så längtat efter det länge och tycker jag tränat bra så där och nu kom chansen. Och tycker det känns bra. Mm. Du har stått en match som start tidigare, va? Två matcher. Eller en och en halv. En och en halv. Försökte undvika det. Och idag håller du nollan? Ja. Och det var skönt. Motar 35 skott. Blev det så till slut? 35 skott motar hade du. Ja, det behövdes för räddningsstatistiken. Ja. Hur ser du på den här kampen som har varit mellan dig och Mattias? Nej, men... Det säger ju sig självt att det har varit tufft, speciellt för mig då. Mattias gick ju in efter att jag fallerade lite i början där. En match mot Halmstad i premiären. Och då tog väl han chansen och tog över spaden som jag hade tänkt att ta då. Och för min del har det mest varit att bara sitta vid sidan av och försöka träna så bra som möjligt och försöka få tränarnas uppmärksamhet och helt enkelt vänta på min chans att stå. Och då fick jag ju Borås efter det, efter många matchers väntan. Och nu har jag väntat länge till och så fick jag panten. Och det här är väl den första riktiga matchen då jag har stått den här säsongen, så det är skönt att ha lite att göra. Ja. Kul att se dig tillbaka. Ja, tack så mycket. Verkligen. Vad säger du om, det är andra säsongen i Mörrum nu. Tredje nästan kan man väl säga. Ja, det kan man nästan säga. Jag tycker man kan säga tredje. Ja, tredje då. Ja. Vad säger du om lagbygget i år jämfört med de många åren? Nej, men alltså det som sagt, laget i sig är ju skillnad detta året. Vi har ju fått in väldigt bra spelare. Och det känns som att satsningen är lite bättre i år än vad det har varit de andra åren. Man har accepterat läget om... Alltså, förra året hade man ett steg att ta oss till allettan. I år är det lite, så det känns som att klubben tar ett steg hela tiden för varje år som går. Och jag tycker att vårt lagbygge i år är väldigt intressant. Och, jag menar, de är inte bara bra hockeyspelare utan det är bra grabbar allihopa också. Vi har ju sjukt kul ihop allihopa. Så. Ja. Du bloggar ju på Mörrums hemsida. Ja, försöker i alla fall. Ja, försöker i alla fall. Och man kan väl antyda någonstans mellan raderna att det verkar vara ett rätt gött gäng. Ja, absolut. Det blir inte jättemånga inlägg med tanke på att det är svårt att hitta tid till det. Det tar ju sin lilla tid att skriva de där och det hoppas jag att alla förstår. Men samtidigt när man väl skriver, ju längre det har gått emellan desto mer har jag att skriva också. För det händer ju nästan någonting varje dag här. Och jag försöker samla på det i mitt lilla anteckningsblock i huvudet där varje gång att det här måste jag få med liksom, och dela med mig av. Ja, det är kul. Jag gillar ju att skriva och jag har ju fått positiv kritik för det, så här är någonting jag tänker fortsätta med så länge alla andra vill ha det. Ja. Vi har pratat tidigare om här uppe ikväll och tidigare matcher om domarna som kör lite mustak kanske moment eller november denna månaden. Ja, precis. Och man kunde läsa i din blogg att ni kör något liknande i A-laget. Vad gör ni där? Nej, men det är väl det vanliga. Det har ju blivit lite av en tradition inom hockeyn att spåra ut en mustasch just under november, eftersom det finns någonting som heter Movember då, där de försöker samla in pengar till kampen mot prostatacancer. Nu är väl inte jättemånga de som slänger en massa pengar i den där fonden, men det är en kul grej att odla lite mustasch och samtidigt då så kanske det får folk att undra varför folk har mustascher, och då kan man ju förklara för dem hur läget är. Hur många är ni i Mörrums A-lag som vågar ha kvar mustaschen och stå mot flickvännerna där hemma och inte brista på dem? Ja, den kampen är ju riktigt tuff, det är den. Jag brukar ju ha rätt mycket strul hemma så fort jag har lite för mycket skägg. Men jag har sagt åt henne att den här månaden får hon faktiskt stå ut. Det verkar som att de flesta köper det under den här månaden med tanke på att det har blivit så stort den här grejen. Så det är nog ingen fara. Är det någon du vill hänga ut i Mörrum som absolut inte kommer få behålla sin mustasch? Jag vet inte riktigt. Det finns ju några stycken. Men Anton Persson. Det har jag ju skrivit i bloggen också.
det är ju inte han som bestämmer hemma, det vet vi ju. Det är inte han som bestämmer det. Nej, precis. Så när hon säger till honom att det räcker så blir det väl så. Ja. Mm. Kul. Dennis, stort grattis för 3 poäng och härligt att du får vara tillbaka i kassen. Och räddningsprocent på 100% idag. Det är jag. Det är jag. Ja, du ser. Matematiskt. Ja. Tack så mycket. Tack så mycket.